Ställa dig framför det högra spöket, ansikte mot ansikte, nära. Nu börjar jag prata lite lätt med spöket. Kan du locka lite på en hund samtidigt? Ta av huvan på spöket där. Sen med katten också. Då lockar du fram din hund samtidigt. Du kan lägga ner och gå över till nästa spöke. Du försöker locka med hunden. Kan du ta av huvan där på en gång. Försiktigt. Vad är det kom till? Har du hälsat spöket? Har du hälsat på spöket? Ja, hon har duschat på handen. Ja. Är ni nöjda? Kan du... Jag är nöjd. Koppla upp hunden. Nej. Tillbaka med sakerna igen. Ja, vad bra! Där kan vara ingen hund. Då börjar ni ha en dragkamp där. Alla tassarna på marken. Thank you.
Ja, precis. Det kommer också med. Så jag hoppas att hon lägger in musiken. Det är en massa. Ja, det är det. För jag står ju så här. Det kanske blir lite musikare där. Ja. Ska vara tjejer. Det är klart. Ja. Ja. Nej, men du var ju inte fullt så rädd som det hann nu. Nej. Utan hon, som till exempel vid dumpen, så hon fick ju ingen flykt även om hon kastade sig undan, så hade hon fortfarande blicken kvar på. Ja. Och det är ju positivt. Mm. Då törs man ju ändå se vad som händer. Ja. Och sen så litar vi ju väldigt mycket på dig, och ni jobbar ju väldigt bra tillsammans och frågar ju dig hela tiden. Ja, ja. Ja, det var väldigt mamma. Det är ju mamma. Ja, det känns kul. Ja, men det... Mamma fick sig. Det var det ni hade tänkt på som jag sa förut när jag hade gått bort där, vad det var. På mejlen kommer. Jo, hon är mer social. Asså? Ja, då gick jag fram på testdelen ganska angående och tog kontakt med henne. Och ja. Var ju med henne även på samarbetsdelen. Ja. Där han med. Jag var också lite positiv och frågade efter vad han tänkte göra med henne. Ja, vad vill du? Ja, ungefär. Det var ingen tillitsförklaring. Så hon är inte blyg liksom och vill, nej, nej. Och vill gå med. Det var ju inte. Det här. Hittandet har också varit bra, ja. Både på... Nej. Jo. Jo, det har varit okej, ja. Bättre i slutändan i början. Ni är ganska unga, eller? Så det är bättre gripande nu, sista. Än första. Ja, det har du. Ja. För man tittar ju inte bara på att det ska vara intensivt, utan det ska vara rätt bra grepp. Ja, precis. Ja, men det är bara skitungren. Jag har inte sett när hot och talan. Det var lite på spökena där. Men vi diskuterar ju då om det var magen eller om det var... Det var hot! Nej! Då var det ju hela tiden. Stod där och var så stolt av. Ja, fast jag har sett noll. Men jag stod. Nej, då. Jag stod och ja. Att homer. Ja, nej, för att jag har ju inte sett på något annat ställe. Utan det var ju där som hon fick lite grann då. Men det var ju knappt mätbart. Och hade ju väldigt lite. Mörk. Ja. Men det finns ju med här i alla fall. Hon gjorde det. Ja, hon kan mörk. Ja, på morgonen. Ja, hon kan. Hon kan. Farlig hund. Men sen har hon ju lite bättre nyfikenhet också. Än på avståndsleken. Det gick ju fram själv. Ja. Direkt. Du har en och jag skramlar ju allihopa gått fram ganska angående. Ja. Spökena gick ju fram när du hade tagit... Nej, så ser du. Du tog aldrig av, va? Nej, det första. Nej, nej, då gick fram och prat. Ja. Och då gick hon fram. Och så tog hon kontakten ganska snart där. Ja. Gick i svansen. Så det gjorde hon också själv. Mm. Så var hon ju på väg till en annan när du ropade på det. Ja, precis. Mm. Så då vände hon ju direkt. Liksom, så var det inte jag. Men det är ändå bara första gången. Ja. Hon lyssnade ju. Hon spårade öron. Nej, men jag tycker det har gått jättebra. Skatterna var ju heller inga problem. Det har vi rätt till. Det har vi rätt. Ja, trots storlek. Bomull. Ja, bomull igen. Jättebomull. Kuddan. Jättebomull. Tack. Jättetrevligt. Tack så mycket.